Ja, Nisse, vi blev lite oroliga där ett tag i andra halvlek där du gick ner för räkning, eller vad ska jag säga. Vad var det som hände? Han skapade ögat och försökte speta ut min lins. Ja, alltså det var ingen större fara, men jag sprang ut lite snabbt då. Och jag har det extra med mig, så det är inga problem. Vad tycker du annars om matchen? Jag tycker vi gör det bra. Första halvlek mycket bra. Vi håller i bollen bra, får hål på dem, gör 1-0 och 2-0. Och sen gäller det att vara smarta. Och det är någonting vi måste träna på, att vara smarta i Europa. Bara stänga. Döda matchen på sätt. Vara tålamod med bollen. Var naiv. Var strikt. Rensa när man vill och spela när man vill. Och det gör vi jättebra. Och man vet att de vill bara lyfta långt till slut. Och då börjar alltid brinna. Men vi löste jättebra och håller nollan igen. Så det var lite studs i plan också. Så att vi hanterade det på ett bra sätt var viktigt. Det är just det lite som vi kanske inte alltid har lyckats med förra åren i Europa. Just att bara gå in och kanske vara lite cyniska. Och just det, viktigt att hålla nollan. Hur har du tänkt på det inför just den här matchen? Alltså i den här matchen, när vi vet att det var 2-0, så är det ganska viktigt att göra mål. Vi vet att gör vi ett mål framåt så måste de göra 4, och när vi gjort 2 så måste de göra 5. Och det är ju något viktigt att vi fick hål på dem där. Den är ju ett jättestyrkt mål, och när vi väl får det, tycker vi lyfter ännu mer i liksom bollen. Och sen självklart kan man göra mer mål och sånt där, men jag tycker vi är rätt att vi sparar på energi, vi anfaller i rätt lägen och spelar bollen bra. Det är jätteviktigt, det kommer nya matcher hela tiden, så det gäller att vi är smarta. Och apropå nya matcher, nu är det igång. Nu är det Europa och så börjar Allsvenskan igen på söndag, och så rullar Europa-äventyret vidare. Härligt, va? Ja, det är jättekul. Det här är bra, Wales är bra, Gibraltar ska bli kul. Ställa ut har varit, som Bulten sa, vi checkar av ett annat land. Snygg tröja för övrigt, va? Hur känns det att spela i de här jubileumströjorna? Ja, det är helt okej. Faktiskt, jag vet inte hur man som supporter känner. Man är ju så vad, det är svarta eller vita. Så det är något nytt det här. Och det är ju en liten jubileumsak. Och visst är det roligt. Jag tycker de är jättesnygga. Sen vet jag inte om jag vill inte gå ifrån de härliga svartgula riktigt ens.